Agenda. Välkomna till Agenda. Ikväll blir det debatt om regeringens järnvägssatsning. Ska tågen börja gå i tid nu? Och så om arbetslösa ungdomar som hellre lever på bidrag än tar enkla fabriksjobb. Och nu kommer filmen om en av Sveriges mest kontroversiella politiker. Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Olof Palme, världskänd som radikal. Men hur sann är egentligen den bilden? Det ska vi diskutera senare. Men först om tågtrafiken. För i veckan så meddelade regeringen att de satsar 55 miljarder kronor på nya järnvägsspår och bättre underhåll. Och räcker det här för att få ordning på trafiken? Ja, det ska vi debattera med Catharina Elmsäter-Svärd som är infrastrukturminister och Åsa Romson som är Miljöpartiets språkrör. Och ni är välkomna båda två. Tack. Tack. Ja, ni vill satsa på nya spår, men om vi ska fokusera på det som ändå debatten har handlat mest om, nämligen förseningar av tågen och bättre underhåll. Nu satsar ni 1,7 miljarder i flera år. Framöver extra anslag. Kommer tågen gå i tid nu? Ja, det man ska ha med sig väldigt klart är att vi har ägnat hela förra året att verkligen genomlysa hur mår järnvägen och vad behövs för att återfå robustheten. Vi tillför 20 miljarder och det motsvarar vad Trafikverket har sagt behövs den närmaste tiden. Och vi kommer fortsätta med den högre ambitionsnivån. Det tar tid därför att man ska också ha plats att arbeta både på och vid spåren. Men det här är det som förväntas kunna göra skillnad och vi svarar upp med det. Åsa Romson, räcker det? Alltså det finns ju få frågor i svensk järnvägsdebatt som vi är så ense om och har också mottagit de här utredningarna som Trafikverket har gjort väldigt samstämmigt i riksdagen. Därför att vi behöver ett betydligt bättre underhåll. Det vi är oroliga för nu och som jag ser med oro är att man ändå från regeringen verkar snåla på de här. Nu har vi inte sett hela den infrastrukturpolitiska propositionen, men att lägga sig på 1,7 miljarder per år är fortfarande en halv miljard under den summa som Trafikverket själva pekade på att man behövde och kunde investera de närmsta 10 åren per år för att öka underhållet. Och jag tror att det är verkligen någonting som var och en behöver höra, att den infrastruktur vi har, den ska också skötas och underhållas så att tågen kommer fram. För annars vill man inte åka tåg. Och det är ju själva poängen i ett modernt samhälle, att vi kan jobba, att vi kan åka väldigt miljövänligt. Men om vi inte ska fastna för mycket i siffror. Trafikverket var väldigt tydliga med när de förra året lämnade in ett underlag för att återfå robustheten i systemet, att det behövdes ungefär 38 miljarder från perioden förra, alltså 2011 fram till år 2021. 23,3 utav dem var drift och underhåll. De fick 3,6 för förra året och det här året och vi tillför 20, så det är precis det, i den nivån. Det är svårt att förhålla sig just till de storheterna, siffrorna. Men vad är det Miljöpartiet menar att det behövs mer pengar till? Ja, alltså det behövs ju mer pengar i järnvägssystemet. Det behövs ju naturligtvis också, förutom underhållet, satsas och planeras framöver. Därför att vi har en 100 år gammal järnväg. Det är dags nu att Sverige planerar för framtida järnvägsinvesteringar. Vad är det du befarar som pengarna inte kommer räcka till nu då? Ja, det är ju bland annat de här flaskhalsarna. Vi ser bara norr om Stockholm att vi kommer få en gigantisk flaskhals när den nya citytunneln är klar. Och vi inte har fyrspår längre norrut upp över stan. Och det är ju någonting som det kommer krävas miljardinvesteringar för att få den investeringen på plats. I tid. Kommer ni att leverera? Det som vi har nu för första gången faktiskt, det är den här kapacitetsutredningen som Trafikverket har gjort, som verkligen visar på var har vi flaskhalsar och var behöver vi öka kapaciteten. Med det underlaget är det också det som vi levererar tillbaka nu i infrapropositionen. Kommer de här pengarna som ni nu har anslagit räcka till att bygga bort flaskhals, till exempel då norr om Stockholm? Den stora delen, det handlar ju bland annat om förbespår, hitta framförallt i underhållet med växlar, kontaktledningar, få robustheten i systemet. Därför
för att mer kapacitet är inte bara en ny järnväg, utan det handlar om att vårda det vi har. Och det är avsikten, det som vi levererar nu, det är det som har efterfrågats. Det här ska också se över tid. Ska det användas till att bygga bort flaskhalsar? Ja, det kommer att användas till att bygga bort flaskhalsar, att öka kapaciteten. Framförallt, man skulle kunna säga så här, utifrån godsstråken i hela Sverige, utifrån arbetspendling, de flesta resorna görs ju ungefär mindre än 10 mil i våra storstadsområden och för fjärrtrafik. Ja, till flaskhalsarna så räcker ju inte summan vare sig 1,7 miljarder eller de 2,3 som kapacitetsutredningen faktiskt pekade på. Utan då handlar det om 3-4 miljarder per år som behövs också för flaskhalsarna. Så jag är fortfarande orolig. Jag har stora förväntningar och förhoppningar om den kommande propositionen naturligtvis. Vi hade gärna varit med och diskuterat det för att få upp kapaciteten i svenska. Vi ska få fortsätta att tala om det här. Men mer pengar alltså till järnvägen. Men det finns faktiskt de som menar att det största problemet inte är pengabrist utan avregleringen av svensk järnväg, där underhåll och trafiken idag sköts av flera privata företag. Idag är det nog en och annan som nostalgiskt tänker tillbaka på den tid då tågen var bruna och ett enda SJ majestätiskt styrde över allt som hade med järnvägar att göra. Jag är ju en gammal konservativ syn. Jag tycker att viktig infrastruktur ska vara statlig och jag tycker att staten ska ansvara för ett stort nationellt järnvägsbolag, det tycker jag. Det som en gång var statens järnvägar sköts idag av en uppsjö bolag och myndigheter som ofta mer konkurrerar än samarbetar. Jag menar, uppe i Bergslagen, tåg i Bergslagen väntar inte på SJ och SJ väntar inte på tåg i Bergslagen. Lite som Air France väntar på SAS. Det svenska järnvägssystemet är kanske det mest uppsplittrade i Europa. Och i avsky över detta kan en konservativ politiker till och med enas med en fackföreningsledare. Som det nu är så är det ju, alltså, det är ju katastrofalt egentligen. Man kan säga att det är ett system i sönderfall. Va? Det är ett system som har så här, splittrats upp. Det är ett antal aktörer, men det är ingen som så att säga helheten saknas i systemet. Men vill du ha någonting i stil med det gamla SJ där en statlig myndighet hade alltihopa? Vi menar inte att det är nödvändigt att göra som det var tidigare. Det viktiga är så att man får kontroll över systemet. Vi har ett antal olika aktörer. Det finns en motion som säger att Banverket ska ta tillbaka allt underhåll. Tycker vi, okej, blir det en bra lösning, gör det då. Fackets ilska må vara en sak. Men en gammal moderat partiledare, har han regeringens öra? Även när han ropar på förstatligande. Inte mer än att de avsatte mig, för jag var tydlig att säga det. Det gick inte hem? Nej, det gick inte hem hos den här partiledningen eller den här regeringen i varje fall. Ja, var det Ulf Adelsons kritik av avregleringen som gjorde att han fick sluta? Han har ju en härlig självdistans i alla fall. Men det är väl kanske inte det som frågan handlar om idag. Ja, men han upplevde ju faktiskt så att det var just kritiken mot avregleringen som gjorde att han inte fick vara kvar. Du har inget svar på det? Det är en fråga mellan honom och den som sätter till och sätter av, så är det naturligtvis. Men jag har ju väldigt mycket samtal med Ulf, inte minst för att vi går på hockey tillsammans. Vi hejar ju dock på olika lag, men vi pratar väldigt mycket järnväg och vad man kan göra och vad man inte borde göra. Och nu är det ju så att Sverige har då den mest avreglerade järnvägsmarknaden i Europa. Här ser vi då en före moderat SJ-ordförande som tillsammans med facket då, båda tycker att avregleringen har gått för långt. Finns det någon självkritik hos regeringen? Jag tror att man ska hålla sig vad det är som de här inslagen båda representerar. Det ena är tågoperatörerna. Tittar vi på godssidan som har varit avreglerad i snart 20 år, så är det ingen som vill gå tillbaka. Den är också internationellt avreglerad. Avreglerad av underhåll men också tågtrafiken. Ja, det andra är persontrafiken och den har egentligen precis kommit igång från och med i år 2012. Den har upphandlats inom regionaltrafiken tidigare. Men underhållet, den tycker jag är en springande punkt. Därför det vi ser nu är att vi har mer av kompetens. Vi har mer av olika företag som kommer in även utomlands ifrån. Och när vi nu går in i ett skede där vi behöver jobba ännu mer med underhållet, så skulle det vara en katastrof i sig om vi skulle omorganisera, tappa tid och tempo och kompetens. Och inte annat så har vi avtal nu som då möjligtvis måste sägas upp, som kostar också miljarder. Ska jag höra Åsa Romsson, har avregleringen av underhållet gått?
gått för långt. Ja, och det tycker ju en samlad opposition med majoritet i riksdagen, och det är därför vi också beslutade i våras i riksdagen att regeringen måste nu återkomma med förslag på hur man bättre samordnar. Därför att vi alla avregleringar, oavsett om de sker till gagn eller till med vilka förtecken de än gör, måste göras med omtanke om resenären. Jag tror att de flesta resenärer den här hösten, förra våren, förra vintern kände att underhållet fungerade inte. Och då måste man vara beredd att ta en tankevända. Och vi tror att en del av det här underhållet faktiskt... Det måste finnas underhållsjobbare inne på Trafikverket som kan sticka ut, som vet vad det är man ska göra. Det ska ske i statlig regi igen alltså? Ja, delar av det tror vi absolut skulle behöva ske i statlig regi. Därför att man då har bäst kompetens att avhjälpa vad är det akuta underhållet ska göra. Sen kan man hitta andra modeller. Där är ju regeringen fri att återkomma med ett bra och genomtänkt förslag till riksdagen. Visst underhåll till staten igen? Alltså, Trafikverket är idag en myndighet som är en beställarenhet som har det totalt övergripande ansvaret och sen som upphandlar olika aktörer. De här jobbar också gemensamt. Under de senaste 2 åren så har det här också utvecklats. Vi var nog väldigt på det klara att vintern är inte järnvägens problem. Nu träffas man en gång i veckan, går igenom stora händelser. Men nu finns ett 40-tal kontrakt då på privata företag som sköter underhållet. Riksdagen kräver nu att ni ska komma tillbaka och berätta hur det här ska fungera bättre. Vad kommer ni svara? Vi kommer naturligtvis göra det, och min tanke är att vi ska ha den tillbaka till riksdagen redan när riksdagen öppnar så snart som möjligt. Och vad blir svaret då? Ja, då kommer vi presentera hur man mest och på bästa effektiva sättet kan jobba med underhåll. Men bara som ett exempel som man ska förstå det här. Citybanan som just nu är på gång att byggas. Det är ungefär 250 personer som jobbar inom ett område med företag och personer från 16 olika länder för att verkligen kunna genomföra... Nybyggnation. Det är en helt annan sak. Det är inte det som riksdagen pekade på. Men å andra sidan är det så att ska vi ha kontinuitet även på drift- och underhållssidan och inte bara plocka in när det byggs, för det är mer sällan förekommande. Då måste vi ha kompetensen hela tiden för att inte tappa tempo. Men det viktiga, Katarina, det är att vi får en samordning när vi får fler och fler aktörer. Det är ju samma sak på persontrafiken. Där sitter resenärer idag behöver kanske 2 månadskort från olika företag för att kunna pendla sin vanliga sträcka. Vi har sett tåg mellan... Men om vi håller oss till underhållet, hur är du beredd att gå så långt och säga att allt ska förstatligas igen? Nej, det tror jag inte. Jag tror att man måste hitta nya modeller. Man ska inte bara blicka bakåt, utan här måste vi hitta en modell som fungerar för den järnvägsunderhåll som vi behöver. Men vi ska sätta resenären i fokus. Vi måste prioritera att det är tågen som ska komma fram, att de ska samordnas, att resenären får lämplig information oavsett vilket bolag det är man har åkt med. Den samordningen har inte följt med i de omstruktureringar som den borgerliga regeringen har gjort av järnvägen. Nu handlar det om själva tågtrafiken. Det är helt riktigt. Informationen är det absolut viktigaste. Även att gå vidare med att kunna vidare med samtrafiken och resrobotar man kan beställa och titta på trafik idag, men också köpa biljetter. Men när det gäller underhållet, med det som vi nu aviserar i infrastrukturpropositionen och budgeten, det är precis det som Trafikverket vill ha och som vi också klarar av att hantera den nuvarande trafiken och jobba med. Och någon återföring till mer statlig regi där, det kommer ni inte föreslå då? Men riksdagen har ju beslutat att ni ska samordna det bättre, och det är jag väldigt glad för att vi kunde enas om i oppositionen. Vi har fått ett uppdrag från riksdagen att återkomma hur man mer effektivt kan, på bästa sätt kan effektivisera underhållet, och det kommer vi att återkomma med. Ja, vi får se vad det blir. Tack så mycket båda två för att ni var med. Tack. Och nu om jobben som de unga inte vill ha. Strax så kommer vi få höra vad Arbetsförmedlingens chef som sitter här bakom tycker om det. Men först så ska vi till Unnaryd där man ropar efter arbetskraft. För mitt i ungdomsarbetslösheten Sverige så finns det lediga jobb som inga unga är intresserade av. Hyggligt betalda jobb, men med låg status. Vem hade väl kunnat tro att det fortfarande 2012 skulle finnas enkla industrijobb i Sverige? Jobb där du i princip kan kliva in från gatan och direkt få arbete på lön enligt kollektivavtal. Du behöver inte ha någon vidare utbildning, utan vi får lära dig internt och utbilda dig. Som läget är nu så får vi anställa dig ändå. Men om man frågar ungdomarna i trakten är det som att de tänkt bort fabrikerna. Trots att arbetslösheten bland unga är stor siktar man, som många säger, högre. Det är väl inte första valet på min lista, om man säger så. Nu utbildar jag mig till IT-support, så det är inget direkt för mig. Alltså jag är mer fast för hästar, så jag vill gärna jobba på ridskola. Det är inte min grej riktigt. Jag utbildar mig till programmerare, så det är inte riktigt vad jag är ute efter, om man säger så.
Och att fabriksjobb inte längre finns på ungdomars karta har betytt att små industrier som Åges fått problem. Det är inte lätt att få tag i någon som vill jobba här. Alltså, det är väldigt svårt att få tag i folk faktiskt. Och det är inte bara för oss här, utan det är, man pratar med liksom bygden, så är det ju samma. På Arbetsförmedlingen i Halmstad berättar man att 17% av kommunens ungdomar går arbetslösa. Det är bara 6 mil till Unnaryd där man ropar efter arbetskraft. Hur går det ihop egentligen? Nej, det går ju inte riktigt ihop, för att våra ungdomar, de söker inte de jobben om inte de har utbildningen. Alltså det är redan i skolan, alltså det krävs alltså en utbildning. Det gjuteriet vi har besökt idag, där behövs det ingen utbildning, där man tar in folk ändå. Då är det de enklare jobben, och det är då kanske inte så intressant. I den här lokalen vi kommer in i nu så är det 2 stycken som är födda i Sverige. Resterande personal kommer från Polen, Vietnam, Kosovo och så vidare. Så vi har ju personal från i stort sett hela världen här. Räddningen för många små industrier i de här gränstrakterna mellan Småland och Halland har varit att rekrytera de som är tacksamma att få jobb, även om det är bullrigt och har låg status. Idag är 70 av 150 anställda på Åges födda utanför Sverige. Några veckor pendlar de 15 milen från Helsingborg, men det finns också de som har köpt hus på orten. Det är lugnt jobb och bra lön. Och ungdomar, de vill inte jobba här. De vill inte jobba här? Nej, de åker till någonstans, stora smak. Det är roligt att få ungdom. De svenskfödda ungdomar Arbetsförmedlingen skickade gjuteriet för att söka jobb är sällan riktigt intresserade, säger man. Många har kommit för att de måste, inte för att få jobb. Och då blir det inget jobb heller. Det finns ju några som kommer. Det är ju så att du måste ju söka ett visst antal jobb idag på Arbetsförmedlingen. Och sen är du inte säkert behöver vara intresserad av det. Bara du kan visa upp att du har sökt för att få dina bidrag och så vidare. Så fungerar ju den pressen. Men det handlar ju också om att arbetsgivaren ska liksom matchas ihop. Ungdomen och arbetsgivaren ska ju trivas tillsammans. Så att ungdomen vill ju, ska ju liksom bestämma sig själv. Men de är ändå tvungna att söka jobbet? Ja, de är tvungna. Vi visar ju på det. Och klart att vi visar ju på att vi följer ju upp dem enligt handlingsplan och så vidare utifrån de metoderna som vi har att jobba efter. Men om man nu blir anvisad ett jobb på ett sånt här gjuteri eller en fabrik och åker dit och inte är så intresserad så att man inte får det här jobbet, för de vill ju ha folk som de tycker passar. Är det helt okej att göra så för Arbetsförmedlingens sida? Nej, det är inte helt okej, utan då ska de ju redovisa det hos oss. Och det är, men många gånger så får vi inte information om att de har varit där eller att de inte fick jobbet för de inte var intresserade. Är det inte sånt ni borde följa upp? Absolut. Ska vi göra det. Men har ni inte gjort det då? Jo, det gör vi. Vi följer upp det. Men vi får inte alltid reda på allting. Angeles Bermudes Svankvist, du är generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Välkommen hit. Tack. Arbetslösa ungdomar som alltså inte vill ta de enklare fabriksjobben. Hur reagerar du på det? Ja, för det första måste jag ju beundra den här arbetsgivaren som har tagit in så mycket arbetskraft från andra länder och visar på att det går att få arbetskraft som kommer och har internationell bakgrund. Så det måste jag ge honom en eloge till. Sen är jag bekymrad över ungdomarnas syn på arbete. Och det kanske beror på den retorik vi makthavare, opinionsbildare, media, föräldrar målar upp av industrin och vad är ett bra jobb, ett mindre bra jobb, kvalificerat, okvalificerat. Jag tror att den retoriken också har gjort att ungdomar ser olika arbeten med olika statusnivå. Och därefter blir också beteendet. Så att vi har ett samhällsansvar här i hur vi använder retoriken och påverkar indirekt ungdomars beteende. Här är det då arbetslösa ungdomar som går på en anställningsintervju på ett jobb de inte vill ha. Då får de inte det, men de söker jobbet för att de ska få bidrag. Ska det gå till så? Ja, regelverket är ju så att vi ska anvisa människor till arbete och ge dem jobbförslag. Och sen är det ju så att man kan ju tacka nej till ett jobb även fast man söker ett jobb. Men det jag tror är viktigt här är att arbetsgivaren har krav när den ska ge en anställning. På att människan är engagerad, vill vara på den här arbetsplatsen,
känner att det finns ett behov av att vara egenförsörjande och faktiskt ta det här arbetet. Och det är klart att om det mötet i den intervjun eller vid det tillfället visar sig att arbetsgivaren blir tveksam, ja, då blir ju inte personen heller erbjuden jobbet. Men ska man ställa högre krav då? Idag till exempel kommer ju förslag från regeringen om att nyanlända flyktingar måste flytta till jobben, annars kan man ta deras ersättning. Är det liknande krav som behöver ställas på ungdomar? Alltså idag finns de kraven och de regelverken. Ersättningar för ungdomar kanske rör sig mellan 900 och 2800 kronor för personer som inte har varit inne på arbetsmarknaden. Det krav man borde egentligen diskutera, det är hur får vi de som försörjer de här ungdomarna att ställa krav på ungdomar. Jag som förälder, andra föräldrar, den sociala tryggheten runt omkring. För det finns ju någonstans en möjlighet för dem att tacka nej. Sen sanktionsmöjligheter. Arbetsförmedlingen måste bli mycket duktig och tagga upp sig lite grann när det gäller arbetsplatsbesök. Vi måste prata om motivera ungdomar att också förstå de områdena i Sverige där det finns, de jobb som finns. Då måste man antingen tacka ja till de jobben för att kunna bli egenförsörjande och sen gå över och bryta bransch eller få en referens och en erfarenhet. Eller så får man ju vara beredd att flytta. Men du lägger över ansvaret här på samhället, på attityden i samhället och på föräldrarna. Jag menar, är det ändå inte i slutändan faktiskt Arbetsförmedlingen som har huvudansvaret här att ungdomarna som är arbetslösa, är inskrivna hos er, faktiskt också ska ta de här jobben som finns? Ja, alltså min förhoppning är ju att vi skulle kunna få de här ungdomarna. Och där jobbar vi väldigt mycket med attityder mot att ha ett första arbete är egentligen det viktigaste för att sen kunna gå vidare till andra arbeten och till andra branscher. Men det är ändå arbetsgivaren som märker av om den här unga personen är intresserad eller inte. Men Arbetsförmedlingens arbetssätt att jobba med ungdomar kräver att skola, näringsliv, arbetsförmedling och människorna runt, alltså att vi måste jobba mer ihop om nära och mycket tidigt. Inte när de har gått ut gymnasiet, utan vi måste börja redan i ettan och tvåan att förklara vad betyder teknikföretag, vad jobbar man inom industrin. Man har ju en fördom av hur industrin är idag. Den kanske var som dåtid, man tror att det är som dåtid. Men om en ungdom går till en arbetsintervju och visar ointresse och egentligen inte är intresserad, kan ni faktiskt inte då sätta press och ta ersättningen redan där? Det gör vi, och så fort vi får information om det så försöker vi naturligtvis göra det. Men det har skett i väldigt få fall i år. Ja, väldigt få fall. Mm. Och arbetsgivaren ibland berättar inte helt för oss. Och att ha sanktioner mot attityd är väldigt svårt. Det är väldigt svårt, för man kan ge en bild av att jag var väldigt intresserad och tyckte det här verkade bra, men jag fick inte jobbet ändå. Så att men regeringen då, som talar om arbetslinjen, att det alltid ska löna sig att ta ett jobb, det funkar inte här då? Nej, inte fullt ut när det gäller just att ungdomar som har en låg ersättning men också blir försörjda någon annanstans kan klara sig relativt bra ändå. Men jag tycker det är viktigt att poängtera att det kommer att, efter det här inslaget så tror jag många ungdomar som inte har jobb kommer kanske vara beredda att flytta till Unnaryd och ta de här jobben. Så att det handlar också om hur vi jobbar med rörligheten, inte bara den lokala arbetsmarknaden och den lokala arbetsgivarens behov, utan hur vi också jobbar med nationell matchning och bussar ungdomar till olika ställen där det både kanske finns. Och det handlar inte bara om fabriksjobb heller? Nej. Vad är det mer för branscher som ungdomar faktiskt har chans att få jobb trots att de inte har någon utbildning och där det saknas arbetskraft idag? Ja, det vi ser idag som finns en farhåga, det är ju inom äldreomsorgen till exempel, assistansarbete, det vill säga jobba med funktionsnedsatta, också inom delar av tjänstesektorn, industri, kanske det vi pratar enklare jobb. Mm. Men det som är viktigt här, det är ju att så som vi börjar arbeta med beteende och attityd utifrån allas vårt ansvar, även mitt ansvar i min roll, så är det ju hur påverkar vi ungdomar att ta det där första jobbet som man blir erbjuden. Men är det ändå inte märkligt att vi talar om det här nu, jobb som ungdomar då ratar, när vi samtidigt talar om det stora problemet i Sverige med den höga ungdomsarbetslösheten? Och det är där dilemmat och svårigheten är, att det är komplext att ändra med människors attityd och beteenden. Vi fick ju jobb, sommarjobb väldigt tidigt, vi som var födda på 60-talet. Och vi har ju inte haft något problem att arbeta med många olika sorters arbeten. Och det kanske handlar om att ungdomar har inte fått sommarjobb, har inte kommit in i olika branscher. Och då idag helt plötsligt så får vi det här beteendemönstret, det vill säga man vill också välja. Tack så mycket för att du kom hit.
Snart i Agenda om Al-Qaida i Mali, där en svensk man nu suttit kidnappad i 9 månader. Men nu om en av höstens stora biopremiärer, dokumentärfilmen om Olof Palme. En av vår tids mest kontroversiella politiker som ofta hyllats men också kritiserats för sin tuffa retorik. Och vi kan ikväll visa ett utdrag ur filmen som handlar om ett av Olof Palmes mest uppmärksammade uttalanden. Guernica, Oradour, Babi Yar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Nu fogas ett nytt namn till raden. Hanoi, julen 1972. Det var ganska spänt. Och Palme var spänd. Det var ingen hemma i huset, det var alldeles tomt. Det var överhuvudtaget nästan så där lite spöklik som jag minns det. Jag tror att jag ställde en fråga. Betyder det här också att ni sätter likhetstecken mellan handlande som Hitler ägnar sig åt och det som president Nixon nu gör? Jag har sagt likhetstecken när våldet blir meningslöst mot enskilda människor. Det är inte politikerna jag jämför, det är verkningarna för enskilda människor och våldets meningslöshet och grymhet som jag jämför. Jag har ingen tvekan om att det var någonting som han kände oerhört innerst inne, det han ville säga då, det han sa. Olof Palmes tal, noga genomtänkt och avvägt, sprids över hela världen. Och i USA blir reaktionen oerhört stark. We were in the Vietnam War and we thought that Swedish policy was insensitive and unfeeling for our problems and too self-righteous. Well, to be compared to the Nazis, considering that we fought a war of 4 years against the Nazis, was not acceptable to us. Då har vi 2 nya gäster här i studion. Det är Pierre Schori som är socialdemokratisk politiker, före detta diplomat och också ordförande i Olof Palmes minnesfond. Välkommen. Tackar. Och så Per T. Olsson, journalist och författare och kolumnist i Sydsvenskan. Du också. Välkommen. Tack, tack. Men börja med dig, Pierre Schori. Olof Palme, han valdes alltså till partiledare 1969. Och du var med på den där kongressen. Vad kände du då? Ja, håret reste sig på mig. Därför att vi hade faktiskt inte kunnat tro, vi yngre då, och som hade följt honom för kongressen under flera år, att han skulle kunna bli Sveriges statsminister. Varför och, inte? Därför att han stod ju för en helt ny politik. Han vågade tala ut, säga sanningar som ingen annan politiker vågade säga. Också internationellt, framförallt internationellt. Och det gjorde ju att det var liksom en helt ny värld som öppnade sig. Det var osannolikt på något sätt. Och jag blev faktiskt rädd också samtidigt. Varför då? Därför jag visste ju vilka krafter han utmanade. Apartheid i Sydafrika, Vietnamkriget i USA, diktaturerna i öst och i Chile och Franco i Spanien och sånt där. Mm. Så det var väldigt oerhört starka krafter och vissa av dem var väldigt brutala. Mm. Vad tänker du om den bilden av Olof Palme? Den bilden är naturligtvis sann, men det är ändå bara en del av bilden. Jag tror att det finns ett lite problem här när det gäller historieskrivningen kring Olof Palme, och därmed är det lite symptomatiskt att man väljer just det här väldigt, väldigt starka uttalandet om julbombningarna över Nordvietnam från 1972. Att vi valde att klippa ut. Ja, precis. Det är lite grann signifikant att man väljer just detta. Därför jag vill nog påstå att den här väldigt skarpa retoriken som kännetecknade Olof Palme, framförallt som Pierre Schori säger, i internationella frågor,
har med åren kommit att lägga sig nästan som ett raster över hans politiska gärning. Och när man då förhåller sig till den här väldigt skarpa och ofta radikala retoriken som ju får och fick högern att se fullständigt rött och vänstern att betrakta honom som en ikon, då glömmer man bort att när man tittar på vad Olof Palme faktiskt genomförde och uträttade, inte minst i svensk politik, så framträder ju också bilden av en väldigt pragmatisk reformist, en resultatpolitiker inriktad på att hitta lösningar på olika problem. Så att den här bilden av den radikale, provocerande, utmanande Palme är bara en del av bilden av Palme. Mm. Jag tror att eftersom Palme personifierar en hel epok i svensk politik, så tror jag att vi kan förstå och förhålla oss till den epoken först när vi på ett mer avspänt och öppet sätt kan förhålla oss till Olof Palme som person. Vad säger du om det? Ja, det är riktigt. Och jag har ofta utomlands fått tala om att Olof Palme var en framgångsrik reformist i sitt eget land. Att han genomförde stora reformer. Så att det är helt riktigt. Det är den andra bilden. Men det som, tror jag, galvaniserade ungdomen, framförallt i Sverige, det var just hans ställningstagande i typ Vietnamkriget, som var det första tv-kriget. Alla visste om detta, att amerikanerna av alla, vi var ju båda USA-vänner, Palme och jag, napalmbombade människor och började också bomba Hanoi, en stad. Det är emot internationell rätt, och det var det han reagerade mot. Men är det så att socialdemokrater idag odlar en romantisk bild av att han var mycket mer radikal än vad han var? Nej. Jag har två böcker framför mig här. En är från Italien och en är från Spanien. De kom ut samtidigt som Henrik Berggrens stora bok. De handlar om Olof Palme. Jag var nere och presenterade dem här. När jag presenterade denna bok i Rom för 2 år sedan, då grät publiken. Varför? Därför man läste 3 stycken tal. Ett från 65 om kvinnans frigörelse. En annan 72 om miljöfrågorna, där Palme på miljökonferensen i Stockholm sa att här pågår ett miljömord i Vietnam, och om kvinnans frigörelse. Det är moderna texter för dem. De grät i publiken, för de levde med Berlusconi idag. Jo, alltså det, jag vill nog ändå hålla fast vid den här mer mångfacetterade och komplicerade bilden av en mångfacetterad och komplicerad politiker. Vad som för mig kännetecknar Olof Palme som politiker och Olof Palmes politiska gärning, och det kan man sen problematisera utifrån sina egna utgångspunkter, men vad som ändå kännetecknar det är ju att han rörde sig väldigt mycket, inte bara i takt med tiden, han kunde emellanåt också ligga före i tiden. Kan du ta något sådant exempel som socialdemokrater kanske på vänsterkanten idag kanske inte riktigt skulle gilla? Ja, det är bara först helt mycket, mycket kort, Pierre var inne på det. Alltså, Olof Palme var en av de första politikerna i västvärlden som fullständigt otvetydigt tog avstånd från apartheid i Sydafrika. Och jag tror att det faktiskt kommer att spela en ganska betydelsefull roll för befrielskampen i södra Afrika och den försoningsprocess som sedan kunde dra igång sedan apartheid hade fallit 1994. Men det område som ju väldigt många av dem som kanske är mest från radikala utgångspunkter, från vänsterutom, från liksom mer extrema vänsterutgångspunkter, hyllar Olof Palme. Något som de glömmer bort är att han också var före sin tid i Europafrågan. Bland det första Olof Palme gör som nybliven svensk statsminister 1970, det är att han åker runt till de 6 huvudstäderna i dåvarande EEC och undersöker förutsättningarna för ett svenskt inträde i EEC med neutralitetsförbehåll. Sen driver han den här frågan i 1-2 års tid, talar med oerhört engagemang om Sveriges europeiska identitet 25 år innan vi hade den diskussionen. Sen får han inte partiet med sig, han tvingas släppa den här frågan. Men att Olof Palme var en europé långt innan man inom socialdemokratin började diskutera möjligheten av att ansluta sig till det som sedan blev EU. Det är otvetydigt så, och där röjde han väg. Och för EU-kritiska socialdemokrater då, så är han inte en förebild i just den frågan egentligen? Då? Nej, det kan man inte säga. Men jag håller helt med vad Patti säger här. Du får gärna bli medlem i Olof Palmes minnesfond. Ta väl väldigt fint. Jag håller det lugnt. Men jag vill också understryka en annan sak. Det är att Palme kunde göra vad han gjorde. Han var en exceptionell person och han använde orden för att också gå från ord till handling. Starka ord för att de skulle få genomslagskraft. Jag översatte vissa av hans tal till franska och spanska och skickade ut dem på telefax. Det var den tidens
Facebook. Det fick en jättespridning, inte minst också i Sydafrika. Men jag vill också understryka att Palme skulle aldrig kunnat åstadkomma vad han gjorde om han inte hade en stark och ganska enig rörelse bakom sig. Och inte minst Tage Erlander la grunden. Tage Erlander var den första som tog striden om Vietnam. Ska man inte glömma, amerikanska stuveriarbetare hotade att inte låsa Volvo-bilar. Då hade Erlander en väldigt stark rörelse mot sig från Nicolin och andra i näringsliv. Och han tog ställning för Palme och kritiken. Avslutningsvis då, vilken är Olof Palmes viktigaste insats? De är många, det beror sig på om man ser det internationellt eller inrikespolitiskt. Jag tror att hans väldigt skarpa, tydliga internationella ställningstaganden som det han kanske ibland, för att nu säga någonting kritiskt om en stor och viktig politiker, är kanske ibland var han sina egna formuleringars fånge. Alltså att då beropa Treblinka i samband med julbombningarna kanske var att ta i. Men inrikespolitiskt, så för att understryka betydelsen av att han ändå var en utbredd resultatpolitiker, är att en konfrontationspolitiker, radikal konfrontationspolitiker, hade inte klarat att lotsa Sverige igenom jämviktsriksdagen 1973-76. Men det gjorde faktiskt Palme. Där hinner vi tyvärr inte med. Tack så mycket för att ni kom hit. Tackar. Och filmen om Olof Palme har biopremiär om 2 veckor och den visas också senare som serie här i SVT. Sedan 9 månader tillbaka sitter en svensk turist kidnappad i Mali. Han hålls av Al-Qaida som tillsammans med islamistgrupper tagit över stora delar av Mali och delar av grannländerna. Och nu växer oron för att ett stort område i norra Afrika håller på att utvecklas till en fristad för terrorister. Inte långt från Europa. Allahu Akbar! Det var natten till den 1 april som islamister och tuaregrebeller körde in i Timbuktu. I 87 stulna lastbilar som armén fått från USA. I gryningen hade de tagit kontroll över staden. Det var tuareger som startade upproret i Mali. Hemkomna från kriget i Libyen, fullastade med vapen de fått av Gaddafi. Segervissa utropade de norra Mali som en självständig stat. Men de utmanövrerades snabbt av sina allierade i Al-Qaida. Islamisterna tog över med våld. Ökenområdena i norra Mali har nu blivit Al-Qaidas fristad. Sedan de besegrat landets armé och tuaregerna vajar deras flagga ostört över ett stort område. Och de känner sig starka nog att utmana västvärlden. Dès qu'on termine à conquérir la France, on viendra aux États-Unis, on viendra à Londres, on viendra en France et on va conquérir le monde entier. Et le drapeau de la ilaha illallah Muhammad Rasulallah sera levé depuis le lever du soleil jusqu'au coucher du soleil. De lokala islamisterna Ansar Din är uppbackade av Al-Qaida i Maghreb, kända för att kidnappa utlänningar. Mannen på bilden i gul turban är Abdul Hamid Abu Said, en algerisk Al-Qaida-ledare som sägs vara ansvarig för dödandet av en brittisk gisslan 2009. Nu gäller sharia i norra Mali. Bilder från en mobiltelefon visar hur en tonåring piskas för att han rökt cigaretter. Den som utför sharia-bestraffningen sägs vara från Pakistan. 200 000 människor har flytt till huvudstaden Bamako. Många är kvinnor. De utländska jihadisterna vill tvinga dem att täcka ansiktet. Vi är en pays demokratisk, souverän. Vi är en republik. Vi imposer la charia, c'est pas ce que nous nous attendons de. D'autant plus que nous nous sommes chez nous. Nous sommes libres de nous comporter comme on veut. Al-Qaidas bokstavstrogna tolkning av Koranen är skoningslös. Tusenåriga religiösa sufi-monument slås sönder. Människor flyr nu kaoset i norr. Fruktan och hunger driver dem över gränsen till grannlandet Mauritanien. Här finns mer än 100 000 flyktingar. De flesta här är tuareger som tvingats i exil.
Malis militär flydde från upproret i norr. I en kupp avsatte de en svag och korrupt regering. Omvärlden tvekar att ge stöd till Mali så länge militären styr. Och militären kan inte på egen hand konfrontera al-Qaida. The situation is serious. The rest of the world should not stay just to look at the situation. We should be helped unless they would like to see another Somalia or another Afghanistan. Magdalena Tam Lindell, du är ansvarig för Afrikastudierna vid Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI. Välkommen. Tack så mycket. Håller Mali på att bli ett nytt Afghanistan? Det finns ju flera likheter med den situation som var i Afghanistan kring millennieskiftet. Dels att det är en fristad idag för väpnade islamister där de kan härja fritt utan statlig inblandning. Men också att man är rädd att om de nu får vara i fred under en period så kan de använda det för att rekrytera fler stridande, utbilda dem, planera och söka finansiering för att utföra större terrordåd. Så att, på så sätt så kan man väl säga att det liknar varandra. Nu ikväll så kommer uppgifter om att islamister i Mali har dödat en algerisk diplomat som man har haft till fånga. Sedan 9 månader tillbaka så är det ju en svensk man som sitter kidnappad. Hur vanligt är det med den här typen av kidnappningar? Det är inte alls på samma nivå som det vi ser utanför Somalias kust där vi har piratverksamhet. Där sitter ungefär knappt 200 människor som gisslan just nu. Det är inte riktigt samma typ av sammanställningar för Mali, men följer man medierapporteringen så ser det ut som att det är mellan 5, 10, 15, kanske högst 20 personer som har suttit som gisslan de senaste åren vid samma tillfälle. Sen är det olika individer, flera individer som är inblandade, men det är ungefär på den nivån. Och varför kidnappas de? Ja, framförallt för att det är en viktig finansieringskälla. Man tror ju att idag att det här är främsta finansieringen av al-Qaida i islamiska Maghreb. Så att det handlar om stora summor. Det är svårt med siffror i det här fallet, men det handlar om hundratals miljoner svenska kronor under en 10-årsperiod i alla fall. Mm. Och om vi tittar på en karta så kontrollerar islamister 2/3 av Malis yta. Och även i grannländerna då, Mauritanien och Niger, så finns det islamister som är lierade med al-Qaida. Hur stort är det här hotet? Alltså, al-Qaida i Maghreb har under de senaste 10 åren utfört ungefär 1000 terroristattentat av liksom varierande skala då förstås, olika incidenter. De flesta i Algeriet men ett 40-tal i Mali. Och de senaste åren sedan man gick ihop med al-Qaida för ungefär 5-6 år sedan så har man en mer regional agenda, just att man sprider sig till Algeriets södra grannskap. Men det man är rädd för i Europa är ju att man på några års sikt kan bygga upp en förmåga att också utföra attentat i till exempel Europa eller mot USA. Israel är också en utpekad måltavla. Och Mali begär nu hjälp ifrån omvärlden. Kommer de att få det? Ja, det får de. Den västafrikanska samarbetsorganisationen som heter ECOWAS, de har agerat väldigt kraftfullt och omedelbart på allt som har hänt i Mali under det här året. De har infört sanktioner och ställt krav på regeringen och så vidare. Och det man gör nu är att man har en intensiv planering av en militär insats, en fredsfrämjande insats i Mali som ska genomföras av ECOWAS men som kräver stöd av omvärlden för att kunna genomföras. Och just nu så försöker man arbeta fram ett FN-mandat för den här insatsen. Och då skulle det bli ett stöd från EU också? Det kommer antagligen att efterfrågas och EUs utrikesminister har också bett EUs höga representant för utrikesfrågor att ta fram förslag på hur man skulle kunna stödja den här insatsen. Och då måste Sverige ta ställning. Bör Sverige stödja detta? Det avgörs ju egentligen av huruvida det blir ett FN-mandat eller inte. Och blir det det så kommer ju Sverige knappast ha en annan uppfattning. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Agenda är nu slut. Vi tackar för ikväll och vill ni så ses vi igen om en vecka. Thank you.